Sagan om prinsessan och ekorren. Det var en gång en prinsessa som bodde i ett slott. En dag när hon promenerade i sin trädgård hörde hon att någon ropade på hjälp. Hjälp! Hjälp! Plötsligt såg hon en gammal gumma stå där och vinka. Hej, vad behöver du hjälp med? Åh, snälla, snälla, jag vet inte vad jag ska göra. Jag har tappat mina glasögon i skogen. Jag ser ingenting. Kan du hjälpa mig att leta efter dem? Självklart kan jag det. Jag följer efter dig. Vi går och letar. Prinsessan, hon var jätteomtänksam och ville hjälpa alla som hon kunde hjälpa. Och det var ju självklart att hon skulle hjälpa den gamla gumman att leta efter glasögon. I skogen letade de och letade. Men de hittade inga glasögon. Ha, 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 skrattade den gamla häxan. Prinsessan anade inte vad häxan tänkte göra. Och när hon vände ryggen till uttalade häxan de magiska orden. Hokus pokus filokus. Och bums kom en ekorre fram. Hon förtrollade prinsessan till en ekorre. Och sen gick hon sin väg. Hjälp, vad ska jag göra? Hur blir jag en prinsessa igen? Oh, mitt liv är förstört. Jag vill inte vara en ekorre. Jag vill vara en prinsessa. Du hörde den glada fen hörde detta och kom flygandes. Jag hjälper dig, lilla gumman. Självklart ska du bli prinsessa igen. Åh, hokus pokus filokus. Och så sprang ekorren iväg och fram kom prinsessan. Oh, tack snälla du. Tack för hjälpen. Ja, det var ingenting, lilla gumman. Vi ses en annan gång. Och den goda fen flög iväg. Och prinsessan gick tillbaka till slottet. Där hon levde lyckligt i många, många år. Slut. Filmen är gjord av Elvira Fajkovic. Bakgrundsmusik spelas av Edvin Fajkovic.